Som ny student i Malmö är det inte helt lätt att hitta rätt alla gånger. Malmö högskolas olika fakulteter finns i flera delar av stan. Ett stenkast bort från Malmö centralstation hittar ni Niagara, Malmö högskolas senaste tillskott, där fakulteten för kultur och samhälle och för teknik och samhälle finns. 500 meter bort, bredvid Malmös nya saluhall, ligger Gäddan. Här finns fakulteten för hälsa och samhälle, men även Malmö högskolas nya innovationsmiljö Storm. Ett snäpp närmare havet ligger Orkanen, där ni på översta våningen hittar högskolans största bibliotek. De flesta som studerar här tillhör fakulteten för lärande och samhälle. Mitt mellan Gäddan och Niagara finns Studentcentrum och Kårhuset, som båda arbetar för att ge studenter en så bra studietid som möjligt. Dessa byggnader ligger alla i Västra hamnen. Malmö högskolas andra institutioner och bibliotek ligger bara en kort cykeltur härifrån. Vid sjukhusområdet, ungefär mellan Triangeln och Pilansparken, ligger institutionen för hälsa och samhälle. Här finns ytterligare ett av Malmö högskolas bibliotek. Drar vi oss lite närmare Triangeln ligger odontologiska fakulteten, också kallat Tandvårdshögskolan. Samtliga institutioner ligger centralt i Malmö och är lättillgängliga både via tåg, buss och cykel. Och du är alltid nära till allt.